Jag ska berätta om en helt vanlig dag. Hallå kompis, välkommen till Hippiehörnan med Hippie-Rune. Det är jag som är Hippie-Rune. Jag ska idag diskutera något mycket viktigt ämne som ställer till med stora problem för många. Jag ska nämligen tala om... Nu ringer du på dörren. Vänta lite. Sitt kvar, jag ska gå öppna. Det kan inte vara polisen, för de har inte ringat efter tiden. De bara går rätt in. Tjena Rune, nej men gud vad kul, vad roligt att jag hittade dig alltså, wow. Gud vad roligt, nej men vad kul. Vilken grej. Tjena. Det var första år sedan ju. Vad roligt, yeah. Och att jag hittade dig alltså, ja, det var vilken grej. Wow. Vet du vad, det var några kisar här ute som stod snackade, så snackade de om Hippie-Rune, så sa jag, jaha, känner ni han? Mm. Jajamän, men var bor han någonstans då? Så jag tänkte jag kollar läget. Trust. Vad kul, yeah. Att se det. Det var länge sedan. Herregud alltså. Det var ju då på festivalen i Mantorp, festivalen i Midnight Sun. Det är 40 år sedan. Vilken grej. Men hör du, då... När vi var där. Ja, med bra musik och bra rökar. Ja, det också. Och mycket sex. Just yes. Som vi slet i sex över det själv. Man måste just ställa upp. Men du, ja. Vad skötte du vägen? Alltså du skulle ju till Norrköping. Och du skulle ju köpa lite röka till oss. Ja. Men du kom inte tillbaka med några röka. Och du kom inte tillbaka med dig själv heller. Vad hände? Hallå? Va? Hallå! Ja. Vad tog du vägen? Jag blev vilse. Var tog du vägen? Alltså jag hamnade ju på en sån här kollektiv på Ekerö. Ja, så där har jag ju hållit till. Ja. Mycket ungar och mycket fart och ja. Vill du någonting att dricka först? Ja, jättegärna. Vad vill du ha? Jag är vegetarian, ja, så det måste vara grönt. Grönt te, tack. Ja. En halv sockerbit om du har. En halv sockerbit fixar vi, ja. Och så gärna 2 deciliter grädde. 2 deciliter grädde. Det är inte så mycket, va? Det är inte så mycket. Nej, det fixar vi. Ja. Yeah. Ja, schysst. Så nice du har här. Åh, Rune, det var tur det. Hörde du? Du glömmer att det ska vara grönt. Nej, det fixar jag. Det är på grej. Ja. Kommer du ihåg? Åh, vilka minnen det växer. Minns du när vi var på Gustav? Ja, då har du. På torget. Tack så jättemycket. Ja, det var där vi bodde. På Gustav. Åh, vilken grej att det växer också här. Schysst vatten. Jätteschysst. Ja, det är nog de positiva grejerna med Skåne, att du har gott vatten. Just det, var vegetarian. Går du fortfarande på morötter? Jajamensan. Är det bra? Ja. Jag försökte, men jag fick aldrig få på den. Nåhä? Nej. Eller du äter dem, eller? Ja. Ja, okej. Okay. Jag stoppar dem i munnen. Ja, då har vi fallit. Ja. Men vad gör du? Samma hippie, Rune. Vad gör du i Malmö då? Ja. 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 Du blir trött på kollektivet, eller? Ja. Så kommer man ner till Lugna, Malmö. Mm. Lugna Skåne. Mm. Ja. Men hur går det med språket där, Malmö? Fattar du vad du snackar om? Ja, det går jättebra. Jag kollar på Sydnytt och jag läser, framförallt läser jag Skånska Dagbladet. Ja, det vet jag. För jag tycker nämligen att man måste ta seden dit man kommer. Det är helt klart. Absolut. Det är viktigt. Om man hade gjort det så hade det skapat massor med problem. Mm. Ja. Så att det är på gång. Ja, men tycker du inte många fubbekarna står? Jo. Alltså du. Det är ju... Ja. Och får man säga. Åh, nej. Vet du vad. Alltså jag tycker.
Sen har du främlingsfientligheten också i Malmö som är fruktansvärt. Ja. Jag menar, det slutar hit folk som tycker värderingarna kassa och vad demokrati är skit. Åh, och... nej. Alltså, nej, men alltså, jag tycker... ja, det Jag tycker. Men nu snackar vi en massa skit. Så det och sen invaderar man, alltså, nej. Det är för mycket. Och det blir alldeles för mycket. Ja. Och dessutom så händer det så mycket skit. Ja, de skjuter. Ja. Herregud, de skjuter till höger och vänster. Ja. Du, det skulle... på vår tid. Ja, på vår tid. Ja, det var det peace och det var kärlek. Ja, och vi älskade ju alla. Ja, det var nice. Ja, vilka... Härliga tider. Ja, det var härligt. Det var härligt. Ja. Det var härligt. Jag håller på att göra ett tv-program. Jaha. Ja. Gör du det? Ja. Så du är i tv nu. Nu? Ja. Du kan inte göra tv nu? Ja. Är du på tv nu? Ja. Du får och där? Ja. Andre. Du får hälsa till publiken här. Hallå. Ja. Så nice. Detta programmet blev inte som det var tänkt, men det blev helt enormt att Maja kom och hälsade på. Så nästa program så tänker jag prata lite om man kan lita på informationen som massmedia ger oss. Du kan väl vara med om Maja? Ja, jättegärna. Ah, vad skoj, Ja. Ja. Nej, men det var allt från oss. Ha det bra, Pärgat också. Och kom ihåg det, bråka inte med varandra, det är helt omedan. Ja. Eller hur? Det är helt ute. Ja, vad ska jag säga. Det var kul. Du har inte förändrats en dag på 40 år. Du är lika vacker som innan. Jag har också dålig syn nu för tiden. Ah, den var bra.